Ja, det gjorde det. It means very much to me. Hearts out in the chat, please. Nu kan man alltså börja ranka ner. Ja. Min fucking broder. Broder. Ja, boy. Shift, det ska vi till. Wow, den kista där uppe ju. What? I did not know that. Wow. Nej, det är jag inte. Det är jag inte. Så idag är jag ledig. Så idag blir det stream tills frugan vaknar. Sen morgonstreamen. Och när hon har vaknat ska jag umgås med henne. Vi ska gå in och handla, tror jag. Och så laga mat och sånt. Och sen drar hon till jobbet till klockan 18. Då blir det en kvällsstream också. Och från och med 1 april. Så om, vad blir det, om 3 dagar? Söndag? Jag är helt ute och cyklar. Ja, typ söndag, ja, i alla fall. Ish. Då kommer jag inte jobba torsdagar heller. Eller, ja, precis. Kommer jag inte jobba torsdagar heller. Så jag leder torsdag, fredag, lördag. Då blir det mer stream. Det är nice. Mer Fortnite, mer stream, mer övning, mer färdighet, mer skills. That's how my life looks like right now. And it's all thanks to you guys, my dudes. Hade jag inte haft er här vid streamen så hade jag inte känt för att gå ner en dag. För då hade det varit helt onödigt. Får jag kärlek och support så då satsar vi lite mer på streamen. För att komma någon vart. Har vi... Sen ser vi vart det leder. Från natt till dag. Plötsligt vart. Bam! Let's go! Oh, blå hund. Thank you. Det var jag som skickade allt på allt som kommer som man kan köpa till dig. Jo, precis. Jo, men jag vet det. Jag vet det, Bulle. Jag vet. Kung. Bästa. Det var därför jag visste att Ninja kommer och det var därför jag visste att Magma Rappen kommer. Vilka har jag köpt? Ninja och Magma Rap. Det jag sa redan från början. I called it.
kung är du? Fick du tag på det här på Reddit eller? Självande, men ändå ren. Dokumentet. Halleluja. Good man, good man. Min pappa jobbar på Epic. Den bästa memen som har fått någonsin, tror jag. Kung, kung. I love it, I love it. Ja, jag lyckades lösa stretch tour i natt. Du såg det, va? Men vad fan, skicka bevis på det, Bulle. Det där är ju för fan en av världens största memes just nu. Jag vill inte konstigt att ingen tror på det i så fall. Ja, men skicka bevis då. Anställningskontrakt eller någonting på Snap. Jag tror jag på dig. Nice. Nu blir jag inte utövad längre. Det funkar med musen och allting. Okej, det där lät helt fel. Men ja, ni fattar vad jag menar. Oj, shit. Det där var sämst. Back. Ej, ligger slurpen kvar? Eller drack jag den? Ah, fuck, jag drack den. Ripp. Mammas bröd. Mammas brön heter det. Totar. Tidis. Totar och tidis. Tidis i totar. Sant, sant, sant. Jag ska gå tillbaka, jag ska gå tillbaka. Lugn, lugn, lugn. Zonen kommer. Inte värt det. Ja, det är inte större med kommit så jag går tillbaka och tagit den. Inga problem. Aldrig i veckan. Där får vi en. What? Han bara byggde över mig helt plötsligt, helt rädd. Rip mig. Ha, dude! Vad fan är det där?
Fortfarande inte bättre på att bygga dock. Men ty. Nu vågar du inte visa det, va? Pussy. Pussy. Z. Jag gör det säkert, Bulle. It's not a competition. We don't compete against each other, do we, right? I don't really care about it. Det är för att du är aimbot. Aim assist, hashtag aimbot. Hallå? Hallå? Det är jag. Det är nästa gång du spelar. Kul att känna dig. Hej då. Det där är vad som kallas destroyed. He's not existing anymore. Vänta, låt mig visa. Gör ett till hål och visa dig. En sekund. Wow. Excuse me. Bakom. Nej. Va? Hur fan gick det där till? En bakom mig som måste ta honom. Samla dina tankar i ensamhet utan... Yes, I am serious. Vänta, visa dig. Vad skottar du på mig? Oh my god. Stå still nästa gång. Snälla, please. Och så går han in i sin lilla krypta igen. All right. Are you serious? God morgon, Limi. Allt väl? Jag jobbar inte idag, Limi. Det blir en kvällsstream klockan 18 också. Follow games, etc. Och lite creative och sånt. Det blir kul. Jo då. Det rullar. Lite småtrött, men annars är det bra. Annars är det bra. Tack som frågar. Får han röra på sig snart, eller? Du vet, stormen kommer. Om du inte visste det. Jag vill bara följa och följa på det annars. Tänker jag. Det kan vi göra. Absolut.
Jag skulle kunna köra Duo Follower Game ikväll. Jag har ingenting emot det alls. Yeah boy. Jag har avslutat med stretch faktiskt. Jag trodde inte att jag skulle tycka, men jag tycker. Oh my lanta. Sitt ner. Sitt ner! Där tar vi han. Precis, sitt ner. Äcklig jävel. Oh, men, fegis. Äckliga svett. Thanks for the ball, bro. Ja, jag snodde din boll. Jag tyckte den du var det. Åh nej, ska jag tillbaka. Rip. Ja, han snackar med mig. Tack så jättemycket då. Jag trodde han med resolution är faktiskt ganska lite ärlig. Men ja.